till vårt sminkare, tvärtom. Jag sminkar Anna, så nu kör vi. Soptippen. Och vi satt hemma och gjorde en FIFA tutorial, inte alltså inte på en bara så där så real life, inte på YouTube. Men om ni vill att det ska vara på YouTube så gärna lajka. Som jag sa i förra videon och förra videon. Förlåt för att det blev två delar för att min kamera stängde så. Kom. Nu ska jag lägga på andra ställen. Nu ska jag ha mer. Nej, har du inget mer? Inget mer. Jo, man har mer. Okej. Här kommer ta slut på min. Inte så mycket av det. Stopp. Nu ska jag blanda ut allt på ans. Åh, oh, jävlar. Oliver! Nej, nej, nej. Vad Jag pensla om den där, tror jag. Ja, där kan man lite kakan också. Jag tror det ska vara så. Säg, vänta. Titta dig. Vad snygg jag var. Men hallå, titta inte då. Titta inte då. Okej, då. Du har förstört hela min tröja. Om man ska börja med lite sån här. Har du inte så mycket? Nej. Okej. Nu ska vi blanda ut det här. Men akta! Blanda inte ut det. Men vi ska bara ta bort. Nu bestämmer jag. Akta. Du vet inte. Läppstiftet, du förstör det. Det där kostar mycket pengar. Ja,
Kom igen. Men akta då. Vad fan skärpte då? Vad fan skärpte då? Åh, oh, jäklar. Det var inte för... Det kostade 200 kronor. 200 kronor. Och inte han... Nej, fan skärpte det. När Dalfall tar av den så måste man använda. Man måste ju lyfta gott också. Så man använder ju Body Shops Sprutty Blender. Så man ska lyfta gott. Lyfta gott. Jordgott. Och lite, ja just det, man måste ha balsamspray också. Och den är slut. Nej, den är inte slut. Vad fan, jäkla kärring. Du förstörde mitt läppstift. Men korken. Men korket. Vänta, den är inte slut. Vet du det? Ja. Vänta, sista då. Eller nästa. Den är inte slut. Men korken, allvarligt, Olve. Jag vet inte. Jag tror att man har den här. Här. Jag kan det komma? Jag väntar, jag... Ja! Måste jag balsamspray så? Nej, inte med mina ögon. Den är slut, säger jag. Jaha, men då kan man ha lite... Fan, den är slut också. Har du mer smink? Ja, just det, du har sminkat. Nej, det har jag inte. Åh, jag klädde hade du inte. Men vad är smink? Här. Här är det lite smink, där är det lite smink. Första. Anna, du får tillbaka, jag ska ta. Det här ska du ha. Nej, det är Dio. Det är Dio! Ja! Nej, jag bara skojar, det löps inte. Nej! Aj. Sista saken. Vänta. Tack att du har förstört det. Men han ska lite rätt till. Du ser jättefint och gammal pussar och en kille som heter Matt. Usch, äckel. Jag tror det är läpp. Det är lätt att veta läppstift. Ha på läpparna. Det ser. Anna, sitt nu. Tack för att ni har tittat och sånt. Så vill du säga något innan vi slutar, Anna? Hejdå!